Jag älskar att lära mig språk. Så mycket att jag börjar med ett nytt språk vartannat år. Just nu lär jag mig mitt 8:e språk. När folk hör det frågar de ofta: hur gör du? Vad är din hemlighet? Förr sa jag vet inte. Jag gillar bara språk. Men många vill veta mer. De säger: jag har lärt mig ett språk i flera år, men jag kan inte tala det bra. Hur kan du lära dig så många språk? Vad är ditt knep? Jag frågade mig själv också. Så att jag ville träffa andra människor som talar många språk. Jag ville veta: vad gör vi annorlunda? Varför lyckas vi? Jag gick till ett språkmöte. Där var det många som talade flera språk. Jag frågade dem: hur lär du dig språk? Vad hjälper dig? Vad gör du när du saknar motivation? Vad gör du när du tror att det inte går vidare? En man från Irland sa: jag pratar från början. Jag lär mig några meningar och pratar direkt med människor. Jag gör många misstag, men det är okej. Jag får feedback. Så lär jag mig snabbt. Idag behöver man inte resa långt. Man kan prata med många människor online. Det finns webbplatser, appar och forum. Man kan enkelt koppla upp sig. En annan man från Brasilien hade en rolig idé. Han skrev med många på ryska. Han kopierade meddelandena från en person till en annan. Så pratade 2 personer med varandra utan att veta det. Senare kunde han skriva själv. Han hade många samtal. Så lärde han sig hur ett samtal börjar. Hur man säger hej. Hur man frågar: hur mår du? Hur man svarar. Jag träffade många människor. Alla hade egna idéer. Vissa lyssnar först på ljuden. Andra lär sig de viktigaste orden. Åter andra läser grammatik. Vissa skriver mycket. Andra pratar hellre högt. Varje person gör det annorlunda. Men alla lär sig många språk. Jag märkte: vi har alla en sak gemensamt. Vi har kul när vi lär oss. Människorna berättade entusiastiskt. De visade mig sina färgglada studieanteckningar, sina tabeller, sina språkappar. De lagar mat med främmande recept. De lyssnar på musik på andra språk. De läser böcker de älskar. Några tittar på serier. Andra spelar spel. Alla gör vad de gillar. Alla använder olika metoder. Men de ser till. Det måste vara roligt. Det var så även för mig. När jag lärde mig spanska tyckte jag att läroboken var tråkig. Jag ville inte läsa en dialog om José som letar efter stationen. Jag ville läsa Harry Potter. Jag älskar den boken. Jag känner den väl. Jag köpte boken på spanska.
Jag förstod inte mycket, men jag läste vidare för att jag gillade boken. I slutet förstod jag nästan allt. Samma sak var det med tyska. Jag tittade på min favoritserie Vänner på tyska. I början förstod jag ingenting, men jag fortsatte titta. Efter några avsnitt blev allt mer logiskt. Jag kände igen ord. Jag kände igen meningar. Jag kände igen skämt. Jag lärde mig steg för steg. Senare träffade jag fler människor som talade många språk. Jag insåg: vi är inga genier. Vi känner inte till några genvägar, men vi gör lärandet roligt. Om du inte gillar listor, använd en app. Om du inte gillar appar, skriv för hand. Om du inte vill lära dig regler, läs historier. Om du inte gillar lärobokstexter, sök efter videor eller podcaster. Det finns många resurser. Det finns något för alla. Om du inte gillar att prata med människor, prata med dig själv. Berätta hur din dag var. Vad du gör i helgen. Eller beskriv ett foto på din mobil. Prata när du lagar mat. Prata när du duschar. Prata när du promenerar. Så lär du dig aktivt. Och du behöver ingen annan. Du är din egen lärare. Du är din egen elev. Det bästa. Varje person kan göra det. Du behöver inga pengar. Du behöver ingen talang. Du behöver bara vilja. Jag har lärt mig ännu mer. Glädje är viktigt. Men det räcker inte. Man behöver 3 saker. Först, bra metoder. Man måste repetera ord ofta. Inte bara en gång för provet. Annars glömmer man dem igen. Bra metoder hjälper till. Till exempel en lärapp. Eller flashcards. Eller goallist-metoden med en dagbok. Eller en språkdagbok. Eller små dialoger att memorera. För det andra, en plan. Vi har alla mycket att göra. Men man kan skapa tid. Gå upp 10 minuter tidigare på morgonen. Lär dig ord. Lyssna på en podd på väg till jobbet. Eller medan du städar. Eller när du tränar. Eller när du lagar mat. Säg till dig själv: tisdagar och torsdagar pratar jag 20 minuter. Eller: vid frukosten tittar jag på en lärvideo. Eller: på söndagar skriver jag en liten text. Så blir lära sig en del av vardagen. Inte extra. Inte mödosamt. Bara naturligt. För det tredje, tålamod. Du blir inte perfekt på 2 månader, men du blir bättre. Om du gör något varje dag kommer du att se. Efter 2 månader kan du mer. Efter 4 månader ännu mer.
Efter ett år väldigt mycket. Det motiverar. Jag minns väl. Jag förstod mitt första skämt på svenska i en vänner-avsnitt. Jag var så glad. Jag såg omedelbart 2 avsnitt till. Snart kom fler sådana stunder. Lärandet blev lätt. Det var kul. Det blev en del av mitt liv. Jag kunde prata, lyssna, läsa och skriva. Jag kunde förstå skämt. Jag kunde hitta nya vänner. Jag kunde resa och prata. Och jag hade roligt under tiden. Därför lär jag mig ett nytt språk vartannat år. Det är ingen hemlighet. Man behöver bra metoder, en enkel plan och lite glädje. Då fungerar det. Och nu tänker du kanske, men ni har ju talang. Ni kan bara bättre. Men det stämmer inte. Benny hade 11 år skotsk gälska och 5 år tyska i skolan. Han kunde inte prata något av det. Han tänkte, jag är dålig på språk. Men sedan började han om. Med samtal. Med misstag. Med glädje. Idag talar han 10 språk. Han lär sig modigt. Han lär sig nyfiket. Han lär sig med tålamod. Lukas lärde sig engelska i 10 år i skolan. Han var den sämsta. Hans vänner skrattade åt honom. De gav honom en rysk bok som ett skämt. Men Lukas fortsatte. Han pratade med folk online. Han övade varje dag. Han gjorde misstag. Han lärde sig av dessa misstag. Idag talar han 11 språk. Han har byggt sin egen talang. Jag ser sådana historier ofta. I videor. I forum. I språkutbytesgrupper. Många människor säger, jag har försökt länge. Men jag är inte bra på det. Sedan hittar de en ny metod. Något som passar dem. Och plötsligt fungerar det. De gör framsteg. De ser framgångar. De tror på sig själva igen. Så om du också har gett upp någon gång, försök igen. Kanske saknas du bara en metod som verkligen ger dig glädje. Kanske är du bara en ny idé från ditt nya språk borta. Börja bara. Ett litet steg per dag räcker. Och snart har du åstadkommit mycket.